skutt, skutt, skutt över ån, ån, ån. Tappa tån, tån, tån. In i kammaren efter har man spikat fast sin lilla tå. Pelle plutt, plutt, plutt tog ett skutt, skutt över ån, ån, ån. Tappa tån, tån, tån. In i kammaren efter har man spikat fast sin lilla tå. Thank you.
Varför tappar Pelle tån egentligen? Vad är han gjord av? Någon som vet? Hur kan det ens funka med hammare och spik? Ja, varför tappar Pelle tån? Kan inte någon berätta för mig det? Det är ju väldigt märkligt. Hur kan det ens funka med hammare och spik? Va? Kan någon tala om för mig? Jag tycker det är så jobbigt att inte veta riktigt. Det är liksom bara maler i huvudet på mig.